Vad fan är det här? Nu håller du dig lugn! Jag är lugn! Plötsligt dyker upp en halvbror i mammas testament av alla jävla ställen! Vad är det för jävla dumheter? Vad i helvete? Nu passar det! Men alla år när dina barn behövde dig, då gick det inte! Nu! Du din jävla! Men sluta! Sluta! Det är ju hennes fel! Försvinn! Vad har du åt dig? Du! Ska inte komma här och hota mig! Samma hittar du ska inte komma och säga att jag är full. Fattar du inte att det märks? Nej, i helvete. Antingen söker du hjälp nu direkt. Eller så anmäler jag det. Nej. Jag har ställt upp på dig hela tiden, men nu får det vara nog. Men jag har inte druckit någonting. Jag har inte druckit droppen på hela dagen. Skitsnack. Försvinn härifrån. Du, är det någonting som är obehagligt på den här båten så är det du. Nu får du väl för fan det i alla fall. Du har lagt det i mitt liv hela dagen. Lämna mig i fred. De kan ändå inte göra någon skada. Ut härifrån innan jag kastar ut. Och vad i helvete menar du med det? Ja, det har väl aldrig hindrat dig från att ställa till jävelskap här ombord. Ljug inte.